Välkomna till det första avsnittet. Jag heter Bibi Goldia, jag har cystisk fibros och sitter i Stockholm. Med mig här på länk har jag Mikael Nilsson som är dietist med lång erfarenhet från cystisk fibros. Han sitter i Lund och arbetar sedan länge på Lund CF-center. Vi ska prata om varför det är så viktigt med vikten vid CF. Man kommer alltid och väger sig på CF-mottagningen. Och det kan kännas jättefrustrerande och jättestressande att hela tiden bli vägd. För det blir ett litet mått. Hela tiden en bedömning av sig själv, kan man tycka. Nu är det inte riktigt det vi är ute efter. När man kommer och väger sig hos CF-mottagningen som en del av själva besöket så kan det ju kännas jättefrustrerande och jobbigt för att det blir en bedömning av sig själv. Men det vi är ute efter är egentligen en bedömning hur kroppen mår med sjukdomen. En växande kropp ska ju växa och gå upp i vikt. Och en vuxen ska ju vara viktstabil om man inte vill gå upp mer i vikt såklart. Men det här är så grundläggande för det är ett mått på hur kroppen mår. Och det vet man både hos friska och hos jättemånga olika kroniska sjukdomar. Och det är inte specifikt för CF det här med en kronisk sjukdom att väga sig. Vi har ju en rekommendation att alla barn och ungdomar som ska ju komma till en kontroll var 3:e månad oavsett vilken kronisk sjukdom det är. Och då ska man vägas också. När kroppen inte går upp i vikt eller att man tappar i vikt, då är det någonting som har hänt i kroppen som man måste jobba med. Vi har ju till de här tillväxtkurvorna och det kan man också använda som när man frågar efter att teamet visar för en också. Så att man lite mer förstår vad det är som händer. För det kan kännas lite abstrakt när man kommer och säger att ja, du har planat av på din viktkurva eller någonting sånt. Att du växer inte som det ska. Så här kan man få lite förklaring till vad det är som händer i kroppen. När vi pratar om CF så finns det ett samband mellan BMI, Body Mass Index, alltså kroppsvikten jämfört med hur lång man är. Men framförallt är det viktiga hur mycket muskelmassa, lean mass. För BMI är så pass trubbigt mått. Den mäter inte vad som finns i kroppen. Och det finns en koppling mellan lungfunktion och sen försämring av lungfunktionen. Och det är på grund av att andningsmuskulaturen är också en muskulatur som man tappar lätt när man tappar i vikt. Tyvärr så har de flesta studier bara mest tittat på det här med BMI och det här grova måttet. Men det finns några som har tittat på det och där man mer tittar på muskler, arbetsförmåga och lungfunktion. Och där finns ett samband. Och det är kanske inte så just, om man alltid varit smal så kanske då är det inte lika stor poäng med att jaga hela tiden. Utan det är framförallt vi tittar om man inte går upp i vikt som ett barn eller när man tappar i vikt som en vuxen. Det är det som är det viktiga att vara ute efter. Och det här är den svenska modellen och med fysisk aktivitet som en stor del av behandlingen, grundbehandlingen. Och där man tittar på, har sett studier visar på att arbetsförmågan, det vill säga ett mått på hur bra man orkar med vardagen, att det höjer livskvaliteten. Och det är inte bara studier på CF heller, men ju högre arbetsförmåga desto bättre blir livskvaliteten också. Och vad då som är speciellt med CF? Dels är det sämre näringsupptag. Och det beror ju såklart på att de flesta patienterna har en pankreasinsufficiens. Det vill säga de kan inte bryta ner fett och proteiner som det ska och ta upp det. Och sen kan man även ha diarré på grund av antibiotika och då tappar man lite energi på grund av diarrén också. Vi pratar även om ett ökat energibehov. Och det är på grund av att man ökar en slemproduktionen. Vi har alla slem, men när man har CF så har man ett tjockare och mer slem som är svårt att andas med. En högre viskositet.
Detta leder till lungförändringar och lungförändringar i sig gör också att man får mer fibrösa lungor som är svåra att andas med. Så det tar också mer energi att andas med de lungorna. Det som man också screenar för, det är att vi vill se om man har en CF-relaterad diabetes, som är en speciell form av diabetes. Är den oupptäckt eller man ligger dåligt reglerad, så den ligger väldigt högt i blodsocker, så kommer man att tappa energi. Man kissar ut det här blodsockret. Och det gör också att man tappar onödig energi. Man kan ha nedsatt aptit. Nästa stora problem som kan bero på väldigt många olika saker. Men polyper är ju mycket vanligare när man ser CF än någon annan. Och då blir man täppt i näsan och då vårt smak- och luktsinne sitter ju ihop. Och kan man inte lukta maten så smakar man inte heller maten speciellt bra. Infektioner och inflammationer, det kan man tänka, det är sånt som drabbar både friska och med CF. Och då får man sämre aptit. Men har man betydligt fler infektioner och inflammationer när man har CF så har man ofta sämre aptit också. Det är jättevanligt med förstoppningar. Och det är viktigt framförallt för de minsta barnen att blir de förstoppade så slutar de äta. Det är ett jättebra tecken som man måste vara uppmärksam på om magen är igång. De allra sjukaste, det är oftast någon som kanske står på och väntar på nya lungor blir transplanterade. Det kan vara så jobbigt att andas redan där så att man orkar kanske inte riktigt äta. En som är jätteviktig däremot, som jag pratar jättemycket med föräldrarna, det är psykologin kring ätande. Är man orolig förälder så leder det ofta till tjat. Det är så man ofta fungerar som förälder. Blir man tjatad på så äter man inte. Det är nästan en grundregel när det gäller barn. Så att man ska få så lugn eller måltidsmiljö som möjligt. Det leder ofta till ett selektivt ätande såklart när man blir tjatad på och föräldrar försöker få in den maten som fungerar. Och då ju mindre man äter och ju färre saker man äter desto mindre får man i sig också. Nästan man kommer upp i ungdomsåren att det är såklart, och det är ingenting specifikt med CF heller, att man försöker vara som alla andra. Man vill inte utmärka sig. Och det är ju en hela sociala grejen i samhället. Att man formas mycket under ungdomsåren och försöker hitta sig själv. Den kan ibland ställa till därför att man smusslar med sina mediciner eller hoppar ur mediciner helt. Man försöker undvika behandlingar. Så psykologin kring ätande och hur det påverkar en kronisk sjukdom, en allvarlig sjukdom, är inget som man ska bortse. Det är så otroligt viktigt att få med den hela biten också kring CF. Vi ser ju här, som du beskriver, att lungfunktion och vikt och antalet exacerbationer, alltså förvärringar av infektionerna i lungorna, hänger samman. De här tre hänger samman. Kan vikten också vara ett medel för att må bättre? Om man lyckas gå upp i vikt, finns det några belägg för att man kanske då också klarar av sina infektioner bättre och kan bibehålla lungfunktionen bättre? Ja, det är en helt relevant fråga. Och man har sett i studier att både och egentligen att när man tappar i vikt så får man svårare att hålla lungfunktionen igång som sagt var. På grund av att andningsmuskulaturen blir påverkad och nedsatt. Men det finns också där man tittat på att när man går upp i vikt så lyckas man hålla undan infektioner lite bättre också. Man vet om att det finns ett samband och därför blir vikten så viktig också. Det går att liksom avgöra hur mycket som beror på infektioner som gör att det krävs så mycket energi att bekämpa de här infektionerna. Eller inflammation som också är tätt sammanknutet med infektionerna och exacerbationerna. Eller att vi har en högre metabolism och till och med behöver högre doser av mediciner som gör att det är svårare att gå upp i vikt. Eller är det
tarmarna då som inte klarar av att ta upp näringen i tillräcklig omfattning. En av de allra största det är ju såklart att näringen ska tas upp i tarmen. Man har sett också, man har gjort några små studier just att titta på när bakterier fastnar i lungorna att då ökar faktiskt energibehovet också. Men om vad sen riktigt består av, om det är inflammationen som är problemet ökar eller det är slemmet som bildas mer då, det vet man inte riktigt. Men energibehovet kan öka när man får mer bakterier i sina lungor. Det du sa om att tarmarna inte riktigt kan ta upp näringen tillräckligt, en CF-tarm kan alltså inte göra det här. Vad händer då om man får bra effekt av CFTR-modulerare som Orkambi eller Kaftrio? Kan tarmarna börja fungera bättre och så att näringsupptaget fungerar bättre också? Ja, man börjar märka att patienterna börjar gå upp bättre i vikt och hålla sina stabilare vikt. Till och med det första IVA Kafter, när det bara var en substans man börjar använda. Redan då börjar man se att det blir lättare att hålla vikten. När sen nästa som Orkambi, alltså 2 komponenter i läkemedlet, då har man börjat studera lite noggrannare vad det handlar om. Och då har man nu börjat komma lite studier. Och även på den sista, Kaftrion också. Då ser man att inflammationen faktiskt minskar i tarmen. Och det är ju så sagt positivt för då blir det bättre miljö i tarmen. Men den stora orsaken är nog att CFTR-proteinet får igång att det blir betydligt mer bikarbonat ut i tarmen som gör att den sura magsyran neutraliseras i tarmen och då kan matsmältningen fungera mycket bättre. Då är det optimala som det är en frisk tarm också. Så där är det nog den stora vinsten, att det blir en bättre miljö så att tarmen kan få göra det den ska göra. Och det är ju en del som till och med vittnar om att de kan behöva sänka dosen på sina enzymer när de får de här läkemedlen. Precis. En hel del börjar prata om att ja, men tarmen fungerar, min mage fungerar mycket bättre, jag har mindre magont och så. Och att de kan sänka doserna. Det kommer bli spännande när det kommer mer forskning på just det ämnet. Ja, man har ju mest tittat på vad händer med lungorna med de här nya medicinerna. Så nu börjar det dyka upp lite mer studier. Och man har till och med sett på de här minsta barnen som får börja nästan med en gång från 6 månader. Med 6 månaders ålder, att där faktiskt kan man till och med få igång bukspottkörteln lite. Att de faktiskt börjar tillverka eget enzym också. Vi har ju talat om en rad orsaker till att det är svårt att gå upp i vikt trots att många av oss faktiskt äter oerhört mycket och väldigt fet mat. Men så finns det också de som har väldigt svårt att äta på grund av att de inte har tillräcklig aptit. Och även vi som kanske har bra aptit och äter bra kan få sämre aptit, till exempel som en biverkan av antibiotikan som vi får väldigt ofta. Det är säkert ett ämne som ni diskuterar mycket när du träffar patienter, Mikael. Ja, det är alltid nästan min första fråga när jag sitter med en patient. Att, hur är det med hunger och aptit? Och det är jag medveten om att det är en mycket komplex fråga. Det är 2 olika saker, hunger och aptit. Men aptit påverkar oss otroligt mycket. Hur magen fungerar. Och sen är det även mycket psykologi kring det. Hur man mår psykiskt, helt klart. Mat är ju någonting socialt. Vi äter tillsammans med andra. Och har man haft till exempel oroliga föräldrar så har inte kanske måltiden varit jättepositiva under uppväxten. Så det kan också ställa till det. Så det är ett mycket komplex fråga med aptit. Något som jag funderar på det är ju det här med luktsinnet. Det är ju många av oss som har antingen inget luktsinne alls eller ganska dåligt luktsinne. Det gör ju att man inte känner smaker på samma sätt. Om man börjar hacka vitlök och steka den så kanske man inte känner den där goda doften. Som många andra skulle då få aptit av. Hur stor roll spelar det, tror du? Det spelar jättestor roll.
vi äter ju som sagt av många olika orsaker och att lukter och smaker är en stor del. Jag nämnde lite snabbt innan just med polyper, att täppa dem till näsan. Vårt smak- och luktsinne är jättestarkt kopplat. Maten smakar ingenting om vi inte kan lukta samtidigt. Och därför behöver ju luktsinne fungera också. Det är säkert så att många mediciner också kanske inhalerar att det stör luktsinnet. Så det är en mycket stor betydelse för att kunna smaka också. Om vi då ska återvända till just de här CFTR-modulerarna som vi nu hoppas på så att så många som möjligt ska kunna få, så är det ju många som vittnar om att de faktiskt får både bättre luktsinne och aptit. Ja, och det kan säkert vara en del också, att slemhinnorna hela vägen genom kroppen är ju väldigt mycket av de här jonkanaler som påverkas av CFTR-proteinet. Så det kan vara att man får bättre aptit också på grund av att slemhinnorna och jonkanalerna fungerar mycket bättre, även i mun och svalg. Något som vi kommer att prata om i nästa avsnitt är just magen och besvär och smärtor som man har från magen. Och vi diskuterade i forumet kring hur mycket magsmärtor och problem med magen inverkar på aptiten. Och det var ju många som vittnade om att de hade nästan dagliga problem och att det hade en väldigt stor inverkan på hur man mår generellt och hur mycket aptit man har. Är det någonting som du också ofta möter i din praktik? Ja. Det är absolut ett stort problem. Mår man inte bra i magen så man kan vara rädd för att äta just för att man får ont i magen av det. Så man begränsar sig där. Det kan vara så att man alltid vill veta var det finns en toalett. För man vågar inte äta annars om man är ute någonstans hemma hos någon. Just för att man behöver kunna springa på toaletten ganska snabbt. Det vanligaste är ju gaser. Det är mer kanske socialt störande, men det blir ett hinder också. Men sen även diarré och förstoppningar och ont i magen. Det gör att många inte äter som de kanske egentligen skulle kunna klara av. Det begränsar. Man kan få så kraftigt illamående av många av våra antibiotikum. Och jag har sett exempel både från IV-kurer, tablettkurer och inhalationsantibiotika. Och för en del så är det att de kräker sig igenom hela kuren på 10-14 dagar dagligen. Så illa. Och för många är det ju kanske inte så illa, men ändå att det kraftigt påverkar förmågan att äta helt enkelt. När man egentligen skulle behöva må bättre. Är det någonting som du också får höra ofta? Absolut. Man står ibland och lider sidan om. Det är nu framförallt när man har flera antibiotika samtidigt, i olika kombinationer, när det är vissa typer av bakterier man vill få bort, så mår vissa otroligt dåligt och får knappt i sig någonting. Det är nog viktigt att vara tydlig med sitt team också, så att man kan få prova någon antiemetika, alltså en illamående medicin, se om det kan hjälpa. Jag brukar det hjälpa? Från och till. Det är viktigt att prova, men det är inte alltid det hjälper. Men jag tror det är viktigast att prova, att se om man kan hitta någonting som hjälper. Men ibland kanske en lite lägre dos kan fungera bättre så att man inte mår illa och att man ändå lyckas bekämpa de här bakterierna. Ja, CF-patienten själv är ju expert på sin kropp och hur man mår, så det håller jag med. Det är viktigt att ta upp med läkare och team hur man mår och hur man klarar av att hantera behandlingarna. Vilka råd brukar du ge då för att kunna få lite bättre aptit rent generellt? Ja, har man liten aptit så brukar jag prata om att inte småäta för mycket. Det gäller att se upp med den lilla aptiten man har. Det är lätt att man lurar sig det och äter lite då så tror man att få i sig. Men oftast blir det mindre än om man sparar ihop sin aptit. Sen kan det vara att man behöver passa på skilja på sin illamående också, så att man inte går för länge utan att äta. För ibland kan man bli illamående för att man har ätit, tar för lång tid innan man äter igen. Och sen är de vanliga illamående råden att
helst inte ha... Man kan ibland behöva binda lite, äta något lite mer torra kanske på morgonen, om man mår illa på morgonen, att man äter lite knäckebröd och sånt som lugnar ner magen. Så det är lite mer sådana. Och sen är det salt också som kan lugna ner, bättra på aptiten och lugna ner magen, att man äter någonting salt. Salta kex eller någonting sånt för att trigga igång lite aptit. Jaha. Men som jag tänker är väl att när man får aptit så rinner ju magsaften till och den är ju sur. Kan man liksom lura magen till att nu ska du vara hungrig genom att tillsätta någonting surt? Det är nog väldigt individuellt, men det kan vara viktigt att våga prova ibland. Som någon fungerar för någon annan så kan man testa det själv också. Men inte vara besviken om det inte hjälpte för en själv. Så det är nog viktigt att våga testa lite. Man kan äta på väldigt många olika sätt. Så det är att fixa sina egna knep också. Våga ta upp det med sin dietist så att man kan tillsammans spåna lite på vad som skulle kunna funka. Min aptit tog rejäl fart någon gång i 16-årsåldern. Det var som att kanske någonting hormonellt satte igång när jag blev 16 och jag började vräka i mig mat. Är det här någonting som man kanske ändå kan säga till föräldrar och barn eller, i tidiga tonåren att det kanske blir bättre med aptiten? Japp. Tillväxthormonerna de kommer igång startar igång puberteten, så blir ofta aptiten bättre rent naturligt, för att nu säger kroppen igång att en pubertet kräver mycket energi och då måste det äta också. Så då brukar många bli lite hungriga. Och sen är nästa med såklart en mognadssak. Att man bara mognar och förstår att nej, men det är ingen som kommer att äta åt mig. För det är ju så att ju mer man äter desto hungrigare blir man. Kommer man in i den svåra spiralen att man äter mindre och mindre, så kommer man också bli mindre och mindre hungrig. Ja, det där är ju väldigt intressant faktiskt. Förlåt att jag avbryter, men kan man liksom töja ut magsäcken genom att liksom överäta några gånger och sen så kanske den vänjer sig vid de här större portionerna? Den tar nog lite längre tid. Jag brukar prata om att de ska försöka lägga upp sin vanliga portion och så tar man bara en sked till. Man får träna upp. Det är egentligen inte magsäcken, för den är mer som en ballong. Utan mättnadskänslorna sitter betydligt mer i huvudet, den signalen däremellan, att man tolkar hunger och mättnad och känslorna. Och de kan man lära om, men det kan ta jättelång tid. Och det är något som ibland kan man behöva träna på. Men ändå konsten att inte sätta press, utan att försöka lägga fram det som att prova med att öka upp en tugga lite då och då till portionerna. Finns det någon speciell kost som man bör äta? Jag funderar på att det kan ju vara väldigt frestande både för barn och vuxna att äta mer kolhydrater och sötsaker, eller kanske rent av sånt med sockerinnehåll. Nej, precis. De flesta av oss, oavsett om man är sjuk eller är födda med de här att kroppen vet var snabb energi finns. Man vet inte när man får mat nästa gång. Och då är vi födda med de här att socker, där finns snabb energi. Så ofta är vi födda med den här att tycka om söta smaker. Det är ju risk att man, som jag sa innan, att aptiten lite dövas hela tiden med små doser socker. Och det är inte det lämpligaste för någon egentligen. Utan det är den vanliga bra maten som är grunden, även när man har CF. Och rekommendationerna, guidelines för Europas CF-förbund då, det är ju att man framförallt ska berika med extra fett. För att det är det är enklare att få in mer fett och få in mycket kalorier då. Så det är där vi pratar om framförallt, att berika in med extra fett. Och inte socker i första hand, utan det kan man ha till fest och helg, precis som när vi annars pratar om diabetes, att det är bättre att hålla det annat. En bra vardag, det är den vanliga maten. Det som kroppen har en medfödd fallenhet för att tycka om, det är ju ofta sött, fett och salt.
För det är det kroppen, det är de här nödvändiga. Sockret är en snabb energi, fettet är ju, där är väldigt mycket koncentrerad energi, men även väldigt mycket smaker som är fettlösliga, och det ger mycket. Och det ger saltet sen. Eller fettet kommer, ja, precis. Fettet har väldigt många livsnödvändiga fettsyror som vi måste få i oss. Och sen är det saltet som är livsnödvändigt. Det måste alla också få i sig. Så det är därför som man kan nog för kroppen lite nöjd, smakerna nöjda med att få in de här. För att det är kroppen naturligt ute efter. Jag funderar på om det kan vara någonting i och med att man behöver ta många enzymer när man äter fett. Och kan det finnas någon sån koppling att man oroar sig för att det ska bli trassel med magen om man äter för fet mat när man har cystisk fibros? Japp, det tror jag nog att det är ju vanligt, det har man pratat om ganska mycket tidigare. Man tror inte på det längre, utan den ESPGAN heter den stora europeiska sammanslutningen av läkare och även dietister, men vad orsaken är. De har tittat på det här och kommer fram till att nej, det är inte ett problem att ju mer kreon du tar så blir du förstoppad, utan det är du behöver dosera efter hur mycket fett du äter. Det är det som är det viktiga. Men jag vet att många är kvar i det här att jag ska nog inte ta mer kreon för då kommer jag bli förstoppad. Då är det ett sista ämne här, och det är ju när det ändå blir kritiskt och att man trots allt inte riktigt lyckas få till den här viktuppgången, framförallt hos barn och växande ungdomar, så kan man behöva sondmat eller PEG. När kan det bli aktuellt? Hur fungerar det? PEG är den här, eller knapp eller gastrostomi, vad man nu kallar det. En väg rakt in i magsäcken som man kan ge sondmat istället för att äta, eller som ett tillägg till att äta. Och det finns egentligen två huvuddelar. Det ena är när man har blivit så pass sjuk, ofta kanske när man börjar närma sig en transplantation, att det är så svårt att få i sig tillräckligt för att det går åt så mycket energi för de gamla sjuka lungorna. Och då kan det finnas sätt att få in mer kalorier utan att man behöver precis äta dem. Man orkar inte äta mer helt enkelt. Och sen det andra är att ibland, framförallt hos familjer där det strular till sig, att hela måltiderna strular till sig. Det blir för stor press på barnet eller ungdomen, och man klarar liksom inte det, man får inte i sig, det bara är stopp. Och då kan man ibland sätta en knapp just för att avlasta den, att föräldrarna kan bli lugna att barnet får faktiskt i sig sin energi och kalorier ändå. Och så försöker man då jobba att minska på kraven för barnet och sitta med vid måltiderna, äta vad det kan, men att kraven är liksom borta där. Det kan avlasta rätt mycket. Ja, det är många föräldrar framförallt, men även tonåringar som själva har haft det, som säger att det var en oerhörd lättnad att kunna ha en PEG-knapp, kanske ett tag. Brukar den sitta i ett par år, eller hur brukar det vara det där? Det är också helt individuellt. Så där är ingen given, ofta sätter man ingen given att nej, du ska ha det så här länge. Och de som har man då blivit transplanterad kanske, så brukar vi säga att nej, men ett halvår tills vi känner oss säkra med att nej, men du behöver faktiskt inte det här längre. Nu kan vi plocka bort den. För du mår så mycket bättre nu. Och annars så, det kan sitta 1 år, det kan sitta 5 år, utan det är behovet som styr helt enkelt. Och hur är det då när man ska vänja sig av från PEG-knappen? Det kan vara på lite olika sätt. Ibland bara det löser dig. Jag har varit med om sådana där det bara löser sig. När jag träffar dem nästa gång eller till och med någon ringer att nej, men det funkar jättebra nu. De bara bestämde sig att nej, jag tänker inte ha det längre, och så börjar de äta. Det är lite mer ovanligt kanske. Men ibland kan man då behöva
trappa in maten och matträna och man drar ner på sondmaten lite i taget för att ge utrymme för att orka. Så det kan vara att man behöver träna eller så bara det helt plötsligt bara löser av sig själv. Jag har varit med om både och som sagt. Men sen har man ju nu sett en del som styrketränar väldigt mycket och bygger muskler och väger mer på det viset. Och det är ingenting man ser i BMI. Hur ska man se på det där? Vad är en hälsosam viktuppgång vid CF? Jag kan börja med att BMI är ett ganska dåligt mått. Det är ju egentligen den stora sammanfattningen att oavsett egentligen vem det handlar om, man är sjuk eller frisk, så är BMI ett ganska dåligt mått. Det säger bara hur mycket man väger i förhållande till längden. Men det viktiga är som du säger, det är musklerna egentligen som är det viktiga. Och ha ett fettlager det är kanske inte egentligen så viktigt, utan det viktiga är att man mår bra i sin vikt och att den är hälsosam vikt för en. Det är ju viktigt, vi ritar in när man växer på sin tillväxtkurva, så ska man växa på längden och så ska man rita in när man går upp i vikt. Och den vill vi ha så nära en frisk barn och ungdom som möjligt. Man ska växa ut enligt sina förutsättningar. Men gäller samma sak för CF-barn som för friska barn, att så länge de följer sin egen kurva så är det ingen fara? Precis, det är viktigast att följa sin kurva. Där finns ju väldigt smala personer som inte har någon sjukdom eller CF och så. Så det är viktigt att vi följer så tätt också att vi ser ifall det sker någon avvikelse. Så att hitta sin egen kurva är det viktiga. Så att det här med att man har ett litet fettlager som man då kan ta ifrån plötsligt man får en infektion, det kanske inte funkar så. Det kanske är viktigare att ha muskler, eller? Ja, jag tror det. Och jag tror att man vaggas in en liten falsk förhoppning att det där fettlagret kommer att användas när man har infektion. Det gör det inte riktigt. Fettlagret sparar alltid kroppen till sist. Så är det. Precis, och det vittnar ju många om som har svårt att gå ner i vikt. Då. Så att, ja, det är inte säkert att det är där energin frisätts med en gång. Precis. Men tack så mycket för det här jätteintressanta samtalet om vikt. Ja, tack själv. Jag tänker ju, det smidiga är ofta nötter och mandlar och den typen, för att det kräver ingen förberedelse. Man kan äta i princip vad som helst om man inte är barn och går i skolan. Men annars kan man äta precis vad som helst. Så det är så otroligt smidigt att få in. Så det ska man alltid prova om man gillar det. Jag vet att jag har en del patienter som köper de här proteinpulverna på gymmen. Är det någonting att rekommendera, eller kan man lika gärna ta näringsdryck? Det blir lite samma som näringsdryck, men det kan man också göra. Det kan också vara smidigt, för man blandar ihop och kan ha lite med sig. Precis, så man det är kan också ha det jättesmidigt. I gympapåsen. Ja, och sen har sådana här näringsdrycker också. Det är ett smidigt när man är on the go. Där tänker jag att det är samma någon bas bara. Om det är yoghurt eller sojgurt eller havregurt eller vad man vill ha där. Men att man även tillsätter lite olja, en vanlig rapsolja, får man snabbt mycket mer energi utan att man märker det. Man kan blanda i avokado. Det är får man en bra konsistens, jättebra fett, betydligt mer energirikare än exempel bananen som bara ger en konsistens och en sötma. Så får man en bra näringsrik där också. Ja, och just smoothie vet jag, alltså patienter som har ett väldigt ett ökat andningsarbete, som tycker att det är jättejobbigt att tugga, där kan ju smoothie vara jättebra. Japp. Precis, drickyoghurt kan också funka just för att det är flytande. Har man kanske lite kass aptit också, så är flytande mycket enklare för isen än att tugga. Milkshake? Fungerar också jättebra. Ja, då
då tänker jag ofta, vill man kanske energi, att man tänker kanske det i första hand, så är det ju att försöka få in smör eller olja eller margarin, vad man nu använder hemma i små doser. På att man till exempel, det vanliga är att man tar kanske extra smör eller olja på pastan, men att man även tänker lite, kanske droppa lite olja även på riset. Eller till och med en liten smörklicka över på potatisen så att den får smälta över där. De här små grejerna som inte gör alls att man blir mer mätt, utan bara att man får i sig mer energi. Mm. Så att man inte behöver göra så stora portioner. För det vet jag många patienter som säger att de tycker att det är så jobbigt när som man får jätteportion. För då blir man mätt som innan man hinner liksom börja äta maten. Ja. Och där är hemligheten nog fett. Det är fettet, ja. För att man behöver så lite av det så ger det ändå ganska mycket. Ja, precis. Ja, där tänker jag nog kanske mjölk som den bästa vardagsdrycken och välja gärna om det går någon standardmjölk eller alltså någon fetare dryck. Men inte bara kanske saft eller juice som en dryck. För att där är det mest bara socker, utan man får in lite fett även i drycken. Inte bara cola. Nej, helst inte bara läsk som en vardagsdryck. Den är som en festdryck istället. Ja, jag fattar. Nej, inte var min egen erfarenhet. Nej. Jag har jobbat både barn och vuxna och det är ingen erfarenhet som vi drar. Nej, inte att man blir tröttare. Alltså matslag, men det får ju vem som helst som äter, eller hur? Precis. Och då tror jag kanske att man ska tänka på sina mellanmål så att man får in energi på dem också och inte lägger all vikt på att man måste äta jättemycket mat vid huvudmåltiderna, för då kan man få en typ matkoma. Det enda jag kan tänka mig, jag kommer tillbaka till detta, men har man ett ökat andningsarbete då blir det ju jobbigt, men då äter man ju ändå inte kanske så stora måltider. Nej. För då är det ju jobbigt, det kan ju bli jobbigt att tugga och svälja och andas samtidigt. Ja. Som CF-patient så behöver man oftast mer energi på grund av att man inte tar upp energin på riktigt bra sätt från tarmen. Och för att man har en pankreasinsufficiens oftast. Och sen så är det andningsarbetet också som är ökat på grund av att lungorna är påverkade i sjukdomen. Och det ökar ju med åldern också. Ett litet barn har inget ökat energibehov, utan det ökar sen ju mer lungorna blir påverkade med sjukdomen. Det kan ju vara så att man inte haft några viktproblem alltså förrän man blir lite äldre, när man börjar få lite mer lungsymptom. Och sen man brukar prata om att patienter som är vuxna, eller tonåriga vuxna, att de kan ha kanske 120-150% av en vanlig människa. Friskt behov. Sen är det också så att väldigt många av våra patienter kör ju rätt så mycket fysisk träning. Och i och för sig så ökar det aptiten, så det är jättebra, men det förbrukar ju energi. Ja. Men man ska inte vara rädd för den fysiska träningen där. Inte. För den kan som sagt öka aptiten också. Precis. Och kompensera för det. Ja. Och då tänker jag att man ska försöka efterlikna den friska kroppens bukspottkörtel. Så att i början av måltiden direkt så tar man enzymer. Och sen ju större måltid det är så bör man fylla på under tiden också man äter. Och sen så tar man när man har ätit klart. Så då får man hela måltiden täckt av enzymer. Men okej, så att det här med att man tar en handfull så bara tar man det precis innan måltiden, det är egentligen inte så smart. Utan man ska helst ta lite under tiden också. Ja, okay. För har man ju större måltiden är desto... Eller ju längre menar du, eller? Ja, både egentligen. Ju längre och ju större måltiden är så träffar inte det sista av portionen av enzymerna när man tar allting i början. Aha, okej. Ska man ta efter också eller nej? Ja, det bästa är att även ta efteråt. Okej, så alltså 3 gånger? Ja, så ta ett exempel att man kan ha 6 kapslar till måltid. Så börjar man med 2 kapslar och sen tar man 2 i mitten av måltiden och så avslutar man 2 när man är klar. Ja, okay. Så har man efterliknat kroppens eget system. Hänger med. Det var det vi hade att säga idag i det här avsnittet. Om ni har några funderingar kring det vi har pratat om idag i det här avsnittet så kan ni ta upp det i projektforumet.
och diskutera vidare där. Tack och hej då!